Hej och välkomna till dagens historielunch som idag kommer att handla om Gerumsmanteln som är 2300 år gammal. Idag så förvaras originalet på Statens historiska museum i Stockholm och här på Falbygdens museum så har vi en fin och väldigt välgjord kopia. Den gjordes 1994 på vävskolan i Borås. Och tjejerna som har vävt den här, de har till och med försökt att få in de vävfelen som originalet har. Vi som sänder idag, vi är Kulturarv Falbygden. Och vi är Falbygdens museum och Ekehagens forntidsby som är del av Falköpings kommuns verksamhet. Jag heter Cecilia. Och jag heter Ida. Och du som är inloggad nu, du kan skriva frågor i chatten och så ska vi försöka svara efter föredraget här idag. Ja, i somras så var det ju faktiskt precis 100 år sedan den berömda manteln hittades uppe på Gerumsberget här utanför Falköping. Det var när några män bröt torv där uppe vid Hjortamossen som det stötte på det här gamla ylleplagget. Inte kunde de väl ana att det snart skulle visa sig vara Sveriges äldsta bevarade klädesplagg. Manteln låg fint ihopvikt, nersänkt i våtmarken med några stenar som tyngde ner den. Och snart skulle det visa sig, när de hade fått upp den här manteln, att den var full av stickskador. Hur har de blivit till? Och vem har en gång burit manteln? Det är några av de frågor som vi ska försöka ge svar på idag. Men först ska vi lämna över till vår kollega Egil som faktiskt är på plats på fyndplatsen. Varsågod, hur har du det där ute? Tack så mycket! Välkomna ut hit i verkligheten. Jag står uppe på Gerumsberget. Jag står mitt på Hjortmossen där Gerumsmanteln hittades för ungefär 100 år sedan. Jag har följt en liten spång, en liten träväg upp hit ut i våtmarken på det som en gång i tiden var en grund sjö. Vad är det här för plats nu då? Ja, inte en grund sjö i alla fall. Ni ser bakom mig här. Här håller det på att växa igen. Det är en mossmark. Träden kommer närmare och närmare och närmare. Naturen återerövrat det som var den här vattenfyllda sänkan. 100 år sedan alltså kom man hit och bröt torven. Grävde sig ner här i marken och hittade den här spännande, fina manteln då i vattnet. Fortfarande så tycker jag när man ser sig omkring här att det är en mystisk plats. Det är som ett slutet rum här uppe på bergen. Så är det ju på många av våra platåberg med de här tallarna, granarna som liksom bildar ett, ja, nästan som en vägg runt omkring där man står. Var det så för 2000 år sedan? Nej, då är vi helt lurade. För de här bergen, även Gerumsberget, var ganska tomt och kalt och kallt. Här så gick det kanske betande djur. Inga träd i alla fall, i synnerhet inte granar. De hade inte ens kommit till det här området vid den tiden. Så vad är det här egentligen för plats? Ja, det är en plats som man bara 100 meter härifrån kommer till själva bergssidan och har en milsvid utsikt. Långt, långt, långt bort kan man se om någon närmar sig. Man kan också blicka ut över det här området om man till exempel är en hövding eller kung och tänka, här bor jag, här bestämmer jag. Eller om man nu är ett betande får så kanske man smaskar och tittar ut över landskapet och tänker, åh, min fina ull skulle nog kunna bli en snygg mantel. Undrar om någon hittar den manteln om 100 år. Ja, det är en spännande och lite bitigt kall dag här uppe på Hjortamossen. Och med det tror jag att jag lämnar tillbaka till er där inne igen på museet. Tack så mycket!
Tack för den rapporten. Ja, manteln hittades ju då en vacker sommardag i juni 1920. Och det var Johan Fredrik Karlsson och Erik Rydberg som bröt torv uppe på mossen. Och plötsligt så stötte spaden emot en sten och sen som någonting som kändes segt. Ja, 1,5 meter ner under 3 stenar som vi faktiskt har i vår utställning här på museet så låg ett brunt bylte. Erik han tyckte att det var ett väldigt märkligt fynd det här. Så han bar hem den här blöta textilen och så hängde han upp den på tork i sitt uthus. Sen kontaktade Erik Historiska museet. Han fick besök därifrån och de tog med sig manteln till Historiska museet i Stockholm för vidare forskning. Det första man ville ta reda på när manteln kom till Historiska museet, det var förstås att man ville ta reda på hur gammal den var. Geologen Lennart Post, han gjorde en datering med pollenanalys och den visade att manteln tillverkats före 1100 före Kristus och då är vi i äldre bronsålder. Docent Sune Lindqvist, han forskade i hur manteln hade burits och hur den skulle kunna ha hamnat i mossen. Det var nu som en berömd mordteori lyftes fram. Men han diskuterade faktiskt också om det var så att manteln kunde ha blivit offrad till forntida gudar. Textilforskaren Emily från Waltersdorf, hon analyserade hur manteln hade tillverkats och manteln då kom hon fram till var vävd av ulltråd och vävd i fyrskaftad kypert. Den är smårutig, man kallar det för hundtandsmönster eller idag kan man också säga pipitamönster. Om man kikar lite här på rekonstruktionen så ser man ju faktiskt, även om den är brun så är den brun i 2 nyanser. Och rutmönster. Manteln är 2 x 2,5 meter stor. Och den finns faktiskt uppmålad på väggen bakom oss här. Så man kan få en känsla och den är väldigt stor. De här 3 forskarna de enades om att hålen kunde vara knivhugg mot en person som haft på sig manteln. Manteln bars över axlarna och väckade sig. Det skulle ha varit 5 stycken knivstick som hade gått genom alla lager. Emily där, hon såg också att det var 32 stickhål i manteln. Men om man då hänger på sig den här manteln och den väcker sig runt kroppen så kommer man så fram till att det skulle ha varit 5 knivhugg. De provade med pappknivar också här hur knivhuggen skulle kunna ha träffats för att skapa de här stickhålen. Och på bilden så ses självaste filosofie doktor K.E. Sahlström stå modell. Och visst var det originalmanteln som provades. Fantastiskt. Men i början sen av 2000-talet så började man fortsätta den här forskningen på Historiska museet. Man ville gärna göra en ny datering för eftersom det var så att alla andra textila fynd som är vävd i tekniken fyrskaftad kypert är som tidigast daterad till järnålder, inte till bronsålder. Resultatet blev faktiskt att manteln fick omdateras till äldre järnålder. Mm. Och dateringen är ungefär så där 360-100 före Kristus. Idag så är ju manteln brun. Den är färgad av humus och växtdelar från mossen. Men från början så var den brun och vit i rutigt mönster som ni kan se på bilden där. Ytterkanten har varit vit.
Den vita tråden, den är finare och den bruna är lite grövre. Och fåren som har gett ull till manteln har haft både mjuk vit bottenull och bruna lite grövre täckhår ovanpå där då. Och det har till exempel dagens fårtyper, mufflon, swai och hälsingefår. Och de liknar forntidens får. Man kommer också fram till att man tror att den är vävd på en sån här rundväv för att kunna få det här stora tygstycket. Sen gjorde man också en analys på trådarna i manteln. Och den här analysen, den visade att fåren som har gett ull till manteln har betat här på Falbygden och levt sina liv här. Så det är ju spännande att vi faktiskt kan konstatera nu att manteln är lokalt tillverkad här på Falbygden. Men det kanske mest spännande är att man lät SKL, Statens kriminaltekniska laboratorium, undersöka manteln och ge ett utlåtande. Skulle mordteorin kunna stödjas? Ja, SKL kom i alla fall fram till att huggen kan ha varit riktade mot någon som bar manteln. De kan ha varit livshotande. Att stickhålen inte gjorts när manteln har varit ihopvikt, utan när den till exempel har burits av någon. Att mantens bruna färg och fläckighet, som ni kan se där på bilden när det är den här utbredda manteln, den kan ha färgats in av humus i mossen och växtdelar. Att deras metoder inte fick fram några spår av blod eller DNA. Men det behöver heller inte ha kommit så mycket blod på manteln, även om en person har dödats. Offret kan ha fått inre skador och blodet har stannat kvar i kroppen. Det är ju också så att spår och av blod och DNA, det kan också försvinna i mossen. Det har ju ändå gått 2300 år. Ja, visst är det ändå spännande med historier om mord och ond bråd död. Och det är ju en stor del i att den här manteln har blivit så fascinerande och berömd. Vi kan riktigt föreställa oss hur mördaren smyger upp bakom ryggen och anfaller. En bild som ni ser här iscensattes inför en artikel till Aftonbladet för några år sedan. Men den här teorin lämnar ju oss faktiskt med några frågor. Vi har en möjlig mordhistoria, men utan mordoffer. Var tog kroppen vägen? Och varför blev manteln nedsänkt i en våtmark? Var det kanske ett sätt att undanröja bevis? Eller ett möjligt gömställe för ett rånbyte som aldrig kom att bli hämtat? Men det är ju så att den är så noggrant deponerad. Ja, det pekar ju istället mot att manteln har varit ett offer. Den andra teorin. Under hela forntiden så har människor offrat i våtmarker. Idag kan vi ju bara ana i bästa fall den tankevärld som finns bakom de här ritualerna. Men det är ju ingen tvekan om att våtmarker har varit viktiga. Kanske en symbol för möten mellan olika världar i gränslandet mellan vatten och fast mark. Vi hittar också våtmarker i mytologiska berättelser. Exempelvis har vi i vår fornordiska mytologi gudinnan Frigg som härskar över fensalarna, som ungefär betyder mossalarna. Ja, och extra speciellt blir det ju också när platsen ligger högst uppe på ett platåberg. Vi fick ju en målande beskrivning av Egil tidigare över utsikten om hur vi kan ha upplevt platsen innan alla träden tog över.
Ja, men de här stickskadorna har vi ju fortfarande kvar. Men de kan man också förklara genom den här offerteorin. De kan faktiskt ha skapats som en del av en offerritual. Det finns flera exempel, gott om exempel, på offerfynd som har blivit medvetet förstörda. Här har vi till exempel ett fynd från Finnestorp. Den här fantastiska spännet med Oden. Där man ser tydligt hur ett svärdshugg har gått rakt över spännet. En annan plats med helt andra typer av föremål, det är Kärringsjön i södra Halland. Där har det istället varit keramikkärl med jordbruksredskap och i trä och den typen av föremål som har offrats. Men platserna har ju då det gemensamma att på båda ställena har föremålen blivit förstörda. Ja, kanske vår mantel en del i samma traditioner. Vi har faktiskt en möjlig tredje förklaring. Kanske har det varit både ett offer och ett mord. Det kanske rör sig om att det har varit ett människooffer uppe på Gärdumsberget. Människooffer är känt från till exempelvis Jylland i Danmark. Där har man hittat bevarade mosslik som är tolkade som man har blivit dödade genom ritualmord. Lite extra spännande för oss, det är en kvinna som kallas för Haraldskärrkvinnan. Hon hade inga kläder på sig, men däremot hade hon en hög med ihopvikta ullkläder och en skinnkäp ihopvikt precis bredvid sig. Och här ser ni de träkrokar som förankrade henne långt nere i mossen. Det tycks ha varit vanligt att det var noga med att offret stannade kvar i våtmarken och inte flöt upp. Precis som stenarna hade lagts ovanpå våran mosse. Ja, har vi liknande händelser uppe på Gärdumsberget? Och finns det kanske en kropp kvar i hjortamossen? Och hitta. Ja, det är ju frågan. Men än så länge så har vi ingen kropp. Men det vi kan säga om mantens ägare, det är ju troligt i alla fall att ägaren är härifrån Falbygden. Eftersom ullen, fåren då, som har gett ull till manten, är härifrån Falbygden. Manten är stor och det kan ju peka på att det i alla fall är en vuxen person som har burit manteln. Sen just att manteln är så stor i sig själv. Tänk vad mycket tid och kraft man har lagt ner på att tillverka den här. Bara det gör ju att den är väldigt värdefull. Ja. Men det finns väldigt få förhistoriska kläder bevarade att jämföra med. För att få någon tydlig uppfattning om social status eller kön till exempel. Det som finns, det är fyra ullmantlar från danska bronsåldersgravar. De kommer alla från mansgravar. Här ser ni Trindehöjsmannens välbevarade dräkt. Alla de här fyra bronsåldersmantlarna har samma ovala form som Gärdumsmanteln. Men de är mycket mindre. Från lite närmare i tid som Gärdumsmanteln så har vi två kläder från två kvinnliga mosslik. Och det är två bevarade käpar i skinn och päls. Som då alltså är lite yngre eller ungefär lika gamla som Gärdumsmanteln. Men det kan ju också vara så att det inte är en människa som har burit den här manteln. Kanske har den suttit på en gudabild, en staty. Ja, frågorna är många och det är spännande att fundera kring det här. Men nu ska vi få besöka Lena Josefsson. Hon är textilarkeolog och hon har gjort konstruktioner av forntida plagg och så har hon ju också varit med och bidragit till vår miniutställning som vi har här på museet just nu.
som handlar om Jerusalemmanteln. Och den ligger också på webben. Så vi går över till Lena. Hej och välkommen till min textila verkstad i Östra Gerum vid Läntan. Här håller jag på med mycket textil. Nålbindning till exempel. Jag har tagit fram kopior av ullkammar som användes förr. Och här är ju den här sländan som är med i utställningen. Den har vi också tagit fram som rekonstruktion. Allt kan ju inte komma med, till exempel vävstolen. Den får inte plats i utställningen. Här väver jag en ripsväv i tuskaft i handspunnet garn. Här ser man vävtyngderna, väldigt enkelt gjorda av skolgärde. Hela vävstolen är ju väldigt enkelt gjord. Nu tror man ju, eller är ganska säker på, att Jerusalemmanteln är vävt på en tvåbomsväv. Det här är en skiss ur en bok som den norska etnologen Marta Hoffman har författat. Och det är sättet att väva med två bommar som man varpar emellan levde kvar i Norge väldigt länge. Och kallas också för Oppstaväv. Här har jag satt upp en väv som är en sjalväv. Och det är ju i Jerusalemmantelns mönster och teknik. Det är fyra ljusa trådar, växelvis fyra mörka. Och vävtekniken är liksidig kyper, fyrskaftad liksidig kyper, solvad i spets. Garnet i Jerusalemmanteln är vänsterspunnet entrådigt som senare då varpas dubbelt och vävs dubbelt. I och med att det är så hårt spunnet så blir det sådana fnurror på tråden. Och här ser man också, jag har valt att använda hälsingeull, att de här märghåren sticker ut. Den här sländan då har vi rekonstruerat efter ett danskt fynd från Alken Enge. Och det var ju två båtformade stycken av ekträ som sattes ihop. Och i hålet i mitten så sätter man den här tenen. Så det är trissa och ten som det heter. Och den här går väldigt lätt att spinna på. Då ska jag visa lite hur man spinner på den här. Det går ju väldigt lätt. Snurra på jättebra. Här har jag ull från Skvajfår. Från Sankt Kildaöarna utanför Skottland. Den här ullen är ju inte kardad. Utan den här ullen är bara piskad. Först samlas ullen in på våren innan fåren lammar. Och sen så piskas den. Och sen så blir det sådana små kardflor som man kan spinna av. Och den här trissan då var ju också en symbolik i nordisk mytologi. Så var det ju de tre nornarna som satt och spann livets tråd. Urd, skuld och värdandi. Ett väldigt viktigt litet föremål i detta. Ja, visst är det ett spännande fynd med många historier att berätta. Både om forntida hantverk och de dramatiska händelser den kanske har varit med om. Mm-hmm. Vi fick en liten fråga här i chatten. Och det rör om det finns andra fynd på platsen med tanke på offerteorin. Och det gör det alltså inte. Men
Det är ju så att platsen inte är undersökt. Så att, ja, det skulle vara spännande att veta. Absolut. Men nu är det väl dags att avrunda och vi tackar så hemskt mycket för att ni var med oss idag. Kul! Och ni är ju välkomna tillbaks. Nästa historielunch är 11 februari och då kommer vi att berätta om Sveriges äldsta hund som är hittad ute på Almeö vid Hornborgasjön. Men redan 27 januari så är det en kvällsföreläsning klockan 19. Och Elisabeth Frick kommer då berätta om slaget på Åsunden för 500 år sedan. Spännande. Ja, det är spännande saker också. Ja, tack för att ni lyssnade. Tack för idag. Hej.